Lektion 1. Tillverkningens nedgång. Hej Anna, jag har sett de stängda fabrikerna och de fastnade monteringslinjerna i Anderson, Indiana och Sortgatte, Kalifornien. Det är ganska slående, eller hur? Det är det verkligen, John. Dessa bilder återspeglar betydande förändringar i det amerikanska tillverkningslandskapet. Vad tror du orsakade denna nedgång? Jag tror att globaliseringen spelade en stor roll. Många företag flyttade produktionen utomlands för att minska kostnaderna. Hur känner du inför den förändringen? Även om det kan vara ekonomiskt fördelaktigt för företag, leder det ofta till att arbetstillfällen försvinner i lokala samhällen. Vilken inverkan tror du att detta har på arbetarna? Det skapar en känsla av osäkerhet och frustration, särskilt för dem som har ägnat sina liv åt dessa jobb. Har du märkt några ansträngningar för att vitalisera dessa områden? Ja, vissa samhällen har initierat program för att locka nya företag. Det är ett steg mot återhämtning. Vad mer tror du kan göras? Att investera i utbildnings- och omskolningsprogram kan hjälpa arbetare att gå över till nya branscher. Tror du att det skulle vara effektivt? Absolut. Att utrusta individer med nya färdigheter är avgörande för att anpassa sig till en föränderlig arbetsmarknad. Vilka branscher tror du är lovande för framtiden? Teknik och förnybar energi verkar växa fram. De erbjuder möjligheter till innovation och hållbarhet. Hur ser du på framtidens tillverkning? Lektion 2. Expandera affärshorisonter. Hej Anna, har du tänkt på att vi ska fundera på att expandera utomlands? Det kan öka vår försäljning avsevärt. Det är en intressant idé, John. Vilka marknader tycker du att vi bör inrikta oss på först? Jag tror att tillväxtmarknader i Asien och Afrika erbjuder stora möjligheter. De har växande medelklasser som är ivriga efter nya produkter. Vad tycker du? Jag håller med. Men vi måste också ta hänsyn till de kulturella skillnaderna och anpassa våra strategier därefter. Hur föreslår du att vi ställer oss till detta? Det är viktigt att göra en grundlig marknadsundersökning. Att förstå konsumenternas preferenser hjälper oss att skräddarsy våra erbjudanden. Har du erfarenhet av internationella marknader? Jag har arbetat med några projekt med internationella kunder. Det lärde mig vikten av effektiv kommunikation och kulturell känslighet. Vilka utmaningar ser du i den här expansionen? Att navigera i regler och handelspolitik kan vara komplicerat. Vi måste vara välinformerade för att undvika potentiella fallgropar. Hur kan vi säkerställa efterlevnad? Samråd med juridiska experter och lokala partners kan vägleda oss genom regelverket. Det är viktigt att fatta välgrundade beslut. Vad är dina tankar om logistik? Att etablera pålitliga leveranskedjor är avgörande. Vi måste säkerställa snabb leverans samtidigt som vi minimerar kostnaderna. Det är en balansgång, eller hur? Lektion 3. Att observera förändringar över tid. Morgon Anna, för människor som har levt under hela denna period har förändringarna verkat ganska anmärkningsvärda, eller hur? Absolut, John. Förändringstakten inom teknik och samhälle är häpnadsväckande. Vilka specifika förändringar sticker ut för dig? Framväxten av digital kommunikation har förändrat hur vi ansluter. Det är svårt att föreställa sig livet utan smartphones och sociala medier. Hur är det med dig? Jag tycker att förändringen mot hållbarhet och miljömedvetenhet är anmärkningsvärd. Människor blir mer medvetna om deras inverkan på planeten.
Det är sant. Det är inspirerande att se individer och företag anta miljövänliga metoder. Tror du att denna trend kommer att fortsätta? Jag tror det. När klimatförändringarna blir mer pressande kommer medvetenheten att driva på ytterligare förändringar i beteende och politik. Vilka andra områden tror du kommer att utvecklas? Arbetsmarknaden förändras också, med mer tonvikt på distansarbete och flexibla scheman. Det förändrar hur vi ser på balansen mellan arbete och privatliv. Ja, och det kan leda till en mer nöjd arbetskraft. Det är intressant att se hur dessa förändringar påverkar vårt dagliga liv. Vad hoppas du få se i framtiden? Jag hoppas på ett mer inkluderande samhälle där alla har lika möjligheter. Det är viktigt för framsteg. Hur är det med dig? Lektion 4. Generationsperspektiv. Hej Anna, hörde du om rapporten där en 60-årig svensk man sprang ifrån en 20-någonting? Det väckte ett rejält samtal. Ja, det gjorde jag. Beskedet att kanadensare har blivit lata är ganska provocerande. Vad är din åsikt om det? Jag tror att det förenklar en komplex fråga. Livsstilsval och prioriteringar varierar mellan generationerna. Hur ser du på generationsskillnaderna? Varje generation står inför unika utmaningar. Yngre människor jonglerar ofta med flera ansvarsområden, vilket kan påverka deras livsstil. Vilka utmaningar tror du att äldre generationer möter? De hanterar ofta hälsoproblem och anpassar sig till snabbt föränderlig teknik. Det är en annan typ av tryck. Hur kan vi överbrygga klyftan mellan generationerna? Att uppmuntra dialog och förståelse kan hjälpa. Vi bör dela erfarenheter och lära av varandra. Hur är det med möjligheterna till mentorskap? Det är en bra idé. Äldre individer kan erbjuda ovärderliga insikter, medan yngre generationer kan ge nya perspektiv. Hur ser du på detta i ditt samhälle? Jag har lagt märke till initiativ som främjar aktiviteter mellan generationerna. De främjar kontakter och ömsesidig respekt. Vad tror du att vi kan göra för att stödja dessa ansträngningar? Vi kan vara frivilliga eller skapa program som uppmuntrar till samarbete. Det är viktigt att bygga en sammanhållen gemenskap som värdesätter alla generationer. Lektion 5. Trädgårdsskötselansvar. Morgon Anna, under sommaren skrev jag också att jag skulle klippa gräset, rensa ogräs i trädgården och vattna växterna. Tycker du om trädgårdsarbete? Det gör jag. Trädgårdsarbete kan vara ganska terapeutiskt. Det är givande att se ditt hårda arbete löna sig med vackra växter. Vad gillar du mest med den? Jag uppskattar kopplingen till naturen. Att sköta växter ger en känsla av prestation. Har du en favoritväxt som du tycker om att odla? Jag älskar att odla örter som basilika och mynta. De är användbara i köket också. Hur är det med dig? Jag tycker om att odla tomater. Det finns inget riktigt som egenodlade produkter. Hur gör du för att hålla din trädgård blomstrande under varma månader? Regelbunden vattning och mulchning är viktigt. Det hjälper till att behålla fukt och skyddar växterna. Har du stött på några utmaningar i ditt trädgårdsarbete? Ja, att hantera skadedjur kan vara frustrerande. Jag har behövt lära mig naturliga metoder för att hålla dem borta. Vilka strategier använder du? Jag föredrar sällskapsplantering. Vissa växter kan avskräcka skadedjur naturligt. Det är fascinerande hur naturen samverkar. Vilka trädgårdsmål har du för den här säsongen?
Jag vill utöka min grönsaksträdgård och experimentera med nya sorter. Det är spännande att testa något annat. Lektion 6. Frukostläckerheter. Hej Anna, jag ser fram emot att gå upp nu. Min mamma lagar frukost till mig, och det är alltid gott. Det låter underbart, John. Vad brukar du äta till frukost? Jag har ägg, bacon, rostat bröd och apelsinjuice. Det är en så klassisk kombination. Vilken är din favoritfrukost? Jag älskar pannkakor med färsk frukt och lönnsirap. De är så fluffiga och tillfredsställande. Tycker du om att laga frukost också? Ibland. Jag gillar att göra omeletter med olika fyllningar. Det är kul att experimentera. Vad tycker du gör en bra frukost? Jag tror att en bra frukost bör vara balanserad. Det ska ge energi för att börja dagen rätt. Hur mår du efter din frukost? Jag känner mig pigg och redo att ta mig an dagen. Det sätter verkligen en positiv ton. Har du några frukosttraditioner i din familj? Ja. Vi har ofta familjebrunch på helgerna. Det är ett härligt sätt att tillbringa tid tillsammans. Hur är det med dig? Vi har en tradition att prova nya recept varje söndag. Det håller saker spännande. Vilket nytt recept skulle du vilja testa? Lektion 7. Arbetets löfte. Hej Anna, jag tror att vi kommer att förlösa löftet om Amerika under 2000-talet genom vårt arbete. Vad är dina tankar? Det är ett övertygande uttalande, John. Arbetet har alltid varit en hörnsten i framsteg. Hur tror du att vi kan uppnå detta? Genom att investera i utbildning och träning kan vi ge arbetstagare möjlighet att frodas i den föränderliga ekonomin. Vilken roll tror du att tekniken spelar i detta? Teknik kan öka produktiviteten, men det kräver också att arbetarna anpassar sig. Vi måste se till att alla har tillgång till utbildningsmöjligheter. Absolut. Det är viktigt att överbrygga den digitala klyftan. Hur kan vi stödja dem som kan kämpa med dessa förändringar? Samhällsprogram som erbjuder utbildning och resurser kan vara mycket effektiva. Det handlar om att bygga ett stödjande nätverk. Vad mer tror du är avgörande för framgång? Samarbete mellan företag och utbildningsinstitutioner kan skapa vägar för tillväxt. Det är en win-win situation. Ja. Detta partnerskap kan säkerställa att läroplanerna överensstämmer med branschens behov. Vad ser du för dig för framtidens arbete? Jag föreställer mig en arbetsplats som värdesätter kreativitet och innovation, som främjar en kultur där alla kan bidra på ett meningsfullt sätt. Lektion 8. Vinstperspektiv. Hej Anna, jag har analyserat våra nuvarande strategier och jag tror att vi måste öka vinsten avsevärt. Hej John, det är en avgörande punkt. Vilka strategier tror du skulle vara effektiva för detta? En bra idé är att utforska nya marknader som vi inte har utnyttjat ännu. Absolut. Att utöka vår marknadsräckvidd kan ge betydande avkastning. Vilka marknader överväger du? Jag är särskilt intresserad av den tekniskt kunniga demografin i tillväxtekonomier. De verkar ha en växande aptit på våra produkter. Det är ett spännande tillvägagångssätt. Tror du att vi behöver anpassa våra marknadsföringsstrategier för dessa marknader? Ja, definitivt.
Att skräddarsy vår marknadsföring så att den överensstämmer med lokala kulturer skulle vara avgörande. Jag håller med. Kulturell känslighet kan förbättra varumärkesuppfattningen oerhört. Hur föreslår du att vi samlar in insikter om dessa kulturer? Vi skulle kunna genomföra undersökningar eller samarbeta med lokala influencers för att få autentiska insikter. Det låter lovande. Samarbete med lokala experter kan ge ovärderlig information. Vad är vårt nästa steg? Vi borde boka ett möte för att brainstorma vidare och avsätta resurser för marknadsundersökningar. Lektion 9. Designdiskussioner. Morgon Anna, jag tänkte på vårt kommande projekt och designelementen vi borde inkorporera. Hej John, det är ett fantastiskt ämne. Vilken stil föredrar du för designen? Jag gillar modern och minimalistisk design. De tenderar att förmedla klarhet och sofistikering. Jag delar den känslan. Minimalism låter ofta produkten glänsa utan onödiga distraktioner. Exakt. Har du sett några nya trender inom minimalistisk design som vi skulle kunna ta till oss? Ja, att införliva naturliga material och jordnära toner verkar bli populärt. Det kan ge en uppfriskande touch. Tycker du att vi också ska tänka på funktionalitet i våra designs? Absolut. En design måste inte bara vara visuellt tilltalande utan också praktisk för användaren. Rätt. Att hitta rätt balans kan förbättra användarupplevelsen avsevärt. Vilka funktioner skulle du prioritera? Jag skulle fokusera på användarvänlighet och hållbarhet. De är avgörande för kundnöjdheten. Bra poäng, Anna. Det är viktigt att vi håller slutanvändaren i åtanke under hela designprocessen. Lektion 10. Hälsosamtal. Hej Anna, jag har funderat på att hålla mig frisk den här säsongen, speciellt med kylan. Hej John, det är definitivt en klok övervägande. Jag minns att jag blev förkyld förra veckan. Det var hemskt. Nej då. Jag vill absolut inte bli förkyld. Vad gör du för att undvika att bli sjuk? Jag brukar se till att jag tvättar händerna ofta och håller en balanserad kost. Det är utmärkta metoder. Äter du också några vitaminer eller kosttillskott? Ja, jag tar C-vitamin dagligen. Det hjälper till att stärka mitt immunförsvar. Det är en bra idé. Jag kanske börjar göra det också. Hur är det med träning? Regelbunden träning är också viktigt. Det håller din kropp stark och motståndskraftig mot sjukdomar. Jag håller med. Vi kanske borde uppmuntra varandra att upprätthålla en konsekvent träningsrutin. Det låter som en plan. Ansvarsskyldighet kan göra en betydande skillnad i vår hälsoresa. Absolut. Låt oss förbinda oss till det och dela våra framsteg regelbundet. Lektion 11. Skolarbete och social dynamik. Hej Anna, jag tänkte på Nathalie och hur hon kände inför att börja på den nya skolan. Hej John. Ja, jag minns att hon nämnde att hon visste att skolarbetet skulle bli svårt. Exakt. Men trots det mådde hon bra av människorna hon träffat. Är inte det intressant? Det är det verkligen.
Att bygga relationer kan ofta lätta på trycket från utmanande akademiker. Rätt. Det är som att ha ett stödsystem gör att arbetsbelastningen känns mindre skrämmande. Definitivt. Nämnde hon några vänner hon har fått hittills? Hon pratade om en grupp klasskamrater som verkligen är stöttande och uppmuntrande. Det är underbart. Det verkar som att de hjälper varandra med svåra uppdrag. Ja, samarbete kan vara ett kraftfullt verktyg för lärande. Har du någonsin upplevt något liknande? Absolut. I mina klasser gjorde att bilda studiegrupper en enorm skillnad för att förstå materialet. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är fascinerande hur sociala interaktioner kan förbättra akademisk prestation. Säkert. Det är viktigt att balansera hårt arbete med en känsla av gemenskap. Vad tycker du? Jag håller helt med. Nathalies erfarenhet visar att en positiv miljö kan leda till större framgång. Lektion 12. Möbelfynd. God morgon Anna. Har du letat efter möbelaffärer på sistone? Hej John. Ja, det har jag. Jag hoppas kunna hitta några bra fynd till min nya lägenhet. Det är spännande. Säg till om du hittar några bra erbjudanden på möbler också. Jag ska. Jag har sett några på nätet, men jag är osäker på kvaliteten. Det är alltid knepigt. Ibland kommer de bästa erbjudandena från lokala butiker där du kan inspektera varorna. Sann. Dessutom känns det givande att stödja lokala företag. Har du hittat några bra källor? Jag hittade ett par second hand-butiker som har unika artiklar till rimliga priser. Det låter lovande. Second hand-butiker har ofta gömda pärlor. Planerar du att besöka dem snart? Ja, jag siktar på att åka i helgen. Jag tycker att det ska bli kul att jaga vintagefynd. Definitivt. Jag vill gärna gå med dig om du vill ha lite sällskap. Det skulle vara jättebra. Ju fler, desto roligare när det kommer till möbelshopping. Lektion 13. Resesamtal. Hej Anna, har du tänkt på vår kommande resa och boendet? Hej John. Ja. Jag har tittat på hotell och resorter. Det finns några fantastiska alternativ. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av bekvämligheter letar du efter? Jag hoppas på ett ställe med pool och enkel tillgång till stranden. Låter perfekt. Vad sägs om transport för att ta sig runt i området? Det är också avgörande. Jag funderade på att hyra en bil för bekvämlighets skull, men kollektivtrafik kan vara ett alternativ. Att hyra en bil skulle ge oss mer flexibilitet att utforska. Har du kollat hyrespriserna? Inte än, men jag tänker göra det. Jag vill hitta en bra affär som passar vår budget. Smart tänkande. Det är alltid bäst att jämföra alternativ innan du fattar ett beslut. Håller med. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om mina fynd. Den här resan kommer att bli fantastisk. Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska och njuta av lite avkoppling tillsammans. Lektion 14. Baby Memories. Morgon Anna, har du någonsin tänkt på hur söta bebisar är?
Hej John, absolut. De är verkligen bedårande. Jag tittar ofta på bilder på mig själv när jag var bebis. Det måste vara intressant. Det är svårt att tro att jag en gång var så liten också. Jag vet, eller hur? Att se dessa små händer och fötter väcker så många minnen. Det är fascinerande hur mycket vi förändras under åren. Har du en favoritbebisbild? Ja, jag har en där jag ler med en liten nallebjörn. Det får mig alltid att le. Det låter dyrbart. Det är otroligt hur dessa små ögonblick kan framkalla sådan lycka. Exakt. Det är som en ögonblicksbild av ren glädje. Har du några roliga historier från dina barndagar? Jag fick höra att jag brukade fnissa okontrollerat när jag såg min spegelbild i spegeln. Det är bedårande. Bebisar har så oskyldiga reaktioner på omvärlden. Det gör de verkligen. Det är en påminnelse om hur rent och okomplicerat livet kan vara i den åldern. Lektion 15. Arkitektoniska underverk. Hej Anna, jag fick nyligen veta om en byggnad som stod färdig 1914 och som ser ut som ett medeltida slott. Hej John, det låter spännande. Vilken byggnad syftar du på? Det kallas slottet Neuschwanstein i Tyskland. Utåt ser det ut som något ur en saga. Jag har hört talas om det. Men hur är det med insidan? Är det lika imponerande? Överraskande nog, ja. Inuti designades den för att vara mycket bekväm och lyxig för sin tid. Det är fascinerande. Det är intressant hur den kombinerar medeltida estetik med moderna bekvämligheter. Absolut. Kontrasten gör den unik. Har du någonsin besökt något slott? Jag besökte ett slott i Skottland och det hade en liknande charm. Historien var påtaglig. Det låter fantastiskt. Att utforska sådana historiska platser kan vara en upplevelse. Definitivt. Det är som att ta ett steg tillbaka i tiden och föreställa sig livet då. Exakt. Jag skulle älska att se slottet Neuschwanstein personligen någon gång. Lektion 16. Orchard Adventures. Hej Anna, jag tänkte på de varma sommardagarna vi tillbringade i fruktträdgården. Hej John, det var så underbara tider. Stämningen var alltid så livlig. Rätt. Man kunde känna lukten av persikorna och höra bina surra runt. Det var förtjusande. Att plocka frukt under solen kändes som ett glädjefyllt äventyr. Jag minns hur vi tävlade för att se vem som kunde samla flest persikor. Ja. Och så skulle vi göra läckra pajer med dem. Smaken var oförglömlig. En sådan givande upplevelse. Det är fantastiskt hur dessa enkla ögonblick skapar bestående minnen. Verkligen. Det är något speciellt med att få kontakt med naturen på det sättet. Jag håller med. Dessa fruktträdgårdsdagar påminner mig om skönheten i sommar och vänskap. Det gör de verkligen. Vi borde planera en ny resa till en fruktträdgård någon gång snart. Det låter som en bra idé. Låt oss få det att hända. Lektion 17. Julfirande. Hej Anna,
Planerar du att gå i kyrkan i jul? Hej John. Ja, jag tror att det är viktigt att fira Jesu födelse på ett meningsfullt sätt. Absolut. Julen är en så betydelsefull religiös högtid. Hur brukar du fira? Jag deltar ofta i midnattsmässan med min familj och njuter av den festliga atmosfären. Det låter härligt. Musiken och dekorationerna måste skapa en sådan varm atmosfär. Det gör de verkligen. Det är en vacker tid att reflektera över tro och gemenskap. Har du några traditioner? Ja, min familj och jag går också i kyrkan. Och vi älskar att sjunga sånger tillsammans efteråt. Att sjunga sånger är en så härlig tradition. Det samlar alla i glädje. Definitivt. Det är ett sätt att sprida glädje och dela julstämningen. Jag håller helt med. Dessutom stärker det känslan av tillhörighet i samhället. Exakt. Det är hjärtevärmande att se alla samlas för att fira. Lektion 18. Resetips. God morgon Anna. Har du börjat planera din resa till stan? Hej John. Ja. Jag vill se de stora attraktionerna och njuta av atmosfären medan jag är där. Det låter spännande. Några specifika platser på din måste-besök-lista? Jag vill definitivt kolla in det historiska museet och den berömda parken. Bra val. Dessa platser är kända för sin skönhet och kultur. Jag har hört att de är ganska populära. Har du några rekommendationer? Jag föreslår att du besöker konstgalleriet också. Den har fantastiska utställningar. Det är en bra idé. Jag ska notera det. Vad sägs om lokal mat? Att prova det lokala köket är viktigt. Leta efter matmarknader. De erbjuder en mängd läckra alternativ. Jag älskar att utforska lokala smaker. Jag ska se till att ta med det i min resplan. Perfekt. Det låter som att du kommer att få en underbar resa. Lektion 19. Shoppingstrategier. Hej Anna, har du funderat på att skaffa julkort i år? Hej John. Ja. Jag tror att skicka kort ger en personlig touch till våra hälsningar. Jag håller med. Du kan köpa en i närbutiken bredvid busstationen. Det är bekvämt. De har vanligtvis ett bra urval av mönster. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att stödja lokala företag under semesterperioden. Definitivt. Jag gillar att välja kort som speglar säsongens anda. Det är ett härligt tillvägagångssätt. Brukar du skriva ett personligt meddelande inuti? Ja, jag tror att det gör kortet mer meningsfullt. Det visar att du bryr dig. Absolut. Ett hjärtligt meddelande kan förgylla någons dag. Lektion 20. Historiska figurer. Hej Anna, har du någonsin studerat Benjamin Franklins liv? Hej John. Ja. Han var en så inflytelserik figur inom litteratur, vetenskap och politik. Absolut. Det är fascinerande att han föddes i Boston, en stad rik på historia. Det är det verkligen.
Hans bidrag till den amerikanska revolutionen var betydande. Vilken aspekt av hans liv intresserar dig mest? Jag är särskilt fascinerad av hans experiment med elektricitet. De var banbrytande på den tiden. Det är en bra poäng. Hans uppfinningar och upptäckter lade grunden för modern elektrovetenskap. Exakt. Och hans skrifter, som är stackars Rickards almanack, läses fortfarande mycket idag. Ja. Hans kvickhet och visdom resonerar även i det samtida samhället. Har du något favoritcitat från honom? En av mina favoriter är: en investering i kunskap ger alltid bästa intresse. Det är ett kraftfullt citat. Det betonar värdet av utbildning. Vad tycker du om hans roll som diplomat? Han var exceptionell. Hans förmåga att förhandla med Frankrike var avgörande för USAs framgång. Lektion 21. Reseplanering. Morgon Anna, när du förbereder din resa, har du funderat på boende? Hej John. Ja. Jag funderar på om jag ska boka i förväg eller hitta något vid ankomsten. Det är vettigt. Att boka i förväg kan ge sinnesfrid, särskilt under högsäsong. Sann. Men ibland kan du hitta bra sista minuten-erbjudanden om du väntar. Det är en giltig poäng. Det kan dock begränsa dina alternativ om platsen är trångt. Jag vet. Jag tror att jag ska leta efter en balans mellan att boka några nätter och att lämna några öppna. Det låter som en smart strategi. Flexibilitet kan förbättra reseupplevelsen. Exakt. Dessutom möjliggör det spontana äventyr. Brukar du boka i förväg? Jag föredrar att boka mina första nätter i förväg och sedan utforska därifrån. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det ger dig en bekväm start samtidigt som den tillåter utforskning. Absolut. Jag tror att det är viktigt att känna sig trygg vid ankomsten. Lektion 22. Flygrädsla. Hej Anna, jag är lite nervös inför att flyga på min kommande resa. Hej John, det kan jag förstå. Är du nervös för något specifikt? Ja, men jag hörde att det är säkert och statistiskt sett ett av de säkraste transportsätten. Det är sant. Att flyga har en mycket låg olycksfrekvens jämfört med andra resesätt. Exakt. Jag påminner mig hela tiden om det, men tankarna rasar fortfarande. Det är naturligt att känna oro. Har du provat någon teknik för att lugna dina nerver? Jag har funderat på djupandningsövningar. De kan hjälpa till under start och landning. De kan vara väldigt effektiva. Att lyssna på lugnande musik kan också vara fördelaktigt. Bra idé. Jag kanske skapar en spellista för att distrahera mig själv under flygningen. Det låter som en gedigen plan. Att fokusera på något roligt kan göra stor skillnad. Jag mår lite bättre av att bara prata om det. Tack för uppmuntran.